Vad som hände var att, som ofta är när man är ung, att man får ett stort, starkt och brinnande musikintresse. Och för mig räckte det inte att bara ligga hemma och lyssna på alla skivorna. Jag gick verkligen in i det hela. Och så var jag också stor konsument av fanzines, som fanns väldigt mycket av. Och engelsk musikpress och vissa amerikanska tidningar. Och jag kände direkt att jag tyckte om att skriva. Och jag hade precis börjat tycka om väldigt mycket att fotografera. Så ville jag pröva. Och det visade sig vara mycket enklare än vad jag hade trott. Det vill säga att komma innanför de här osynliga gränserna. Framförallt efter att första numret av Lollipop, som tidigare hette, hade kommit ut. Då kunde man bara ta upp den i plastpåsen och visa att kan vi få göra en intervju med den eller den. Och det fungerade väldigt bra. Det var en väldigt öppen tid. Det gjorde allt väldigt enkelt. Och sen får man naturligtvis dels kunna få tillgång till artister före eller efter konserter. Men sen också på ett sätt hantera den situationen. När jag var då så pass ung, 18 år någonting sånt tror jag när jag började, så visste jag inte riktigt hur man skulle göra. Men det var ju bara frågor och de flesta var väldigt tillmötesgående. Och det var ju naturligtvis en sporre. Och samma dag på själva fotograferingsögonblicket, lite blyg. Kan man få ta några bilder? Ja visst, det var jättebra. De flesta var extremt tillmötesgående. Oavsett om det var större stjärnor eller nya svenska garageband eller vad det var för någonting. Sen bara rullade allting på. Och naturligtvis, när man hade gjort några nummer av tidningen och Lollipop kom ut med nummer 2, 3 och 4, blev det ännu enklare. Dels lärde man känna alla i Stockholm, trots att det är en ganska liten stad, men ett väldigt vitalt musikliv. Naturligtvis lärde jag känna alla. Och det gjorde att tillgången till de här miljöerna och artisterna blev enklare och enklare. Och i den mån jag kunde försökte jag tänka lite mer fotografiskt. Men jag var blyg vid den tiden och tänkte mer som att okej, nu tar vi några bilder snabbt och så var det klart. Men ibland så var det som att ögonblicket möjliggjorde lite mer komposition. Jag tror att jag skaffade någonstans som inte där lite bättre kamera. Och allt det här syns i bilderna från synnerligen primitiva snapshots till lite mer stiliserade poserande bilder på något sätt. Så att det har varit en resa från att vara väldigt blyg och nervös och inte veta om det funkade till att inse att det funkade väldigt bra. Om du är i retrospekt så har ju de här bilderna fått ett väldigt historiskt värde, ja. 20 år och mer senare. Ja, så hur ser du tillbaka på allt det och vad har du nu för inställning till det? Jag visste ju redan då, eller jag var redan en stor fotografiälskare på något sätt. Och på något sätt, det ligger så oerhört mycket magi i fotografierna. Tiden går när fotografierna består. Och det blir ju extra tydligt när så här pass lång tid som 25 år har gått. Man märker inte minst. Man ser folk som åldras och man märker också att folk dör. Luxenterio dog förra året, Alex Hilton bara för några månader sedan, Jeffrey Pierce för många år sedan. Och det ger ju saker och ting ett helt annat perspektiv. De här bilderna var likadana för 25 år sedan, men de är likadana idag. Och det kommer förhoppningsvis att vara likadana om 25 år igen. Så att det kommer att frysa en liten bit av en person som han eller hon var då, och för mig har det varit extremt betydelsefullt. Och som du vet har jag fortsatt på samma sätt, fast i en lite annan, vidare miljö. Att träffa människor och sedan försöka bevara hur de är och vad de tycker och tänker. Back to Human Nature, som du också kommer visa i samband med din utställning eller Sundsvall. Ja, det var nästan lite överväldigande. Alltså, det är på sätt antingen vänner till mig som har gjort det, eller vänner till vänner, eller i alla fall i samma
krets på något sätt. Och av en slump eller av synkronicitetsskäl så fick jag väldigt många filmer under den perioden. Folk ville visa sina filmer som jag hade gjort. Fråga vad jag tyckte om dem och så vidare. Och jag bara insåg att wow, här är det verkligen någonting som pågår. Jag kan finna en röd tråd i de här olika filmerna som visas. Jag tror att andra kan göra det också. De handlar väldigt mycket om den mänskliga naturen i förhållande till saker och ting utanför oss som kanske just nu inte är så bra. Utan att lägga några som helst politiska eller andra saker i det hela. Det är bara konstnärliga uttryck av frustration. Men det är en sak. Men sen är filmerna i sig fantastiskt fina och välgjorda och fullständigt sinnesvirkande. Och det är att kunna förmedla någonting på olika sätt i den här formen som är så färgstark och sinnesvirkande och på alla sätt och vis underbar att ta del av. Där insåg jag att jag måste göra någonting med det här. Och om jag har den möjligheten att hjälpa dem att få ut de här filmerna, då är det mitt ansvar att se till att göra det, och det är precis vad jag har gjort.